Jonathan Hedström, välkommen till Ljungby. Tackar, tackar, tackar. Du ska in här och föreläsa om ätstörningar och ja, lite tabubelagt ämne. Berätta lite mer. Som sagt, jag led ju 20 år av den här skiten. Och lider väl än idag. Så att det känns jättebra att få vara ute och föreläsa nu. Att det är ganska vanligt inom elitidrott. Även för killar också. På vilket sätt har det varit tabubelagt att prata om det här? Vill man inte att det ska komma upp till ytan, eller? Nej, så är det lite grann. Det är ju, man skäms framförallt. Har jag gjort i alla fall. Sen inom hockeyn framförallt är det lite macho. Man får inte visa svag. Som jag pratade med Johan Andersson, bagaren, och just att folk kanske inte vågar fråga hur man mår. Och det är det jag försöker trycka på, att man, det behövs så lite att fråga. Bara den här enkla frågan, hur mår du idag? Och det här är ju väldigt ropet, för om du har ätstörningar, det kan ju gå vidare att du får större problem. Det har varit ett par hockeyspelare nu som tyvärr tagit sitt liv, och det är ju tragiskt att det ska behöva gå så långt. Ja, det är ju jättehemskt. Sen vet inte jag om det är just ätstörningen i sig, men det är ju psykisk ohälsa vi pratar om nu, och det kan ha varit från spelberoende till alkohol till alla olika konstiga grejer, så att det är jätteviktigt ämne att våga ta upp. Men det blir fulla hus här ikväll, 150 personer som kommer att lyssna på dig, inspirerande. Ja, det är ju, det är en liten kick att det kommer mycket folk självklart. Så det är jätteroligt, men nervöst då. Vi säger stort lycka till och ser fram emot din föreläsning. Tack så hemskt mycket. Jocke Nilsson, initiativtagare till att Jonathan Hedström kommer hit och föreläser. Kom det så att du fick idén att ta hit honom? Ja, vi jobbar ju med de här bitarna med psykisk ohälsa och motverka det och få killarna må bra på juniorsidan J18-J20. Och när vi hade haft våra individuella samtal och så såg jag att jag inte föreläser. Så då tyckte jag att det hade varit lämpligt för grabbarna att få höra hur en aktiv hockeyspelare, liksom, hur hans karriär har varit, att inte bara upp utan det finns en del dalar också. Och det är Troja tillsammans med Smålandsidrotten som bjuder in till den här föreläsningen. Som sagt, fullt hus ikväll. Kul att så många bryr sig. Ja, men det är jättekul. Det är ju ett ämne som är på tapeten. Och ja, och att det är liksom hockeyföreningar från utifrån, det är föreningar, och andra föreningar i Ljungby med som ställer upp och kommer. Liksom. Och det är kul att det berör. Är det mycket folk utifrån? Ja, det är även Tingsryd, H74, Rydaholm och några andra klubbar med. Och sen inom stan så är det ju fördelat på olika klubbar med, så det är kul. Kul att folk bryr sig. Viktigt ämne som sagt. Vi ser fram emot föreläsningen ikväll. Det gör vi. Tack.